Hej allihopa, det var Susanne här och det här är bara en liten kort ny shoutout-video. Och den här gången hade jag tänkt att ge en shoutout till följande personer. Vad fan Ogge, han heter alltså Oscar egentligen, jag vet inte vad han heter efternamn men han är jättetrevlig. Viktor Vinje, han är också väldigt snäll. Jag har inte pratat med honom jättemycket, men av det lilla jag har pratat med honom så har jag bara fått trevlig erfarenhet, om man säger så. Andreas Butch, tror jag uttalas hans efternamn, eller ja. Han är också jättesnäll. Och Alicia Höglund, hon är också jättetrevlig. Så gå in på deras kanaler och prenumerera på dem och ge dem lite kärlek och lämna någon trevlig kommentar och allt det där, likea och allt det där. Så tror jag de skulle bli superglada. Jag är ganska säker på det i alla fall. Ja, så om ni tittar, ni som jag gav just en shoutout, så hoppas jag att ni är tacksamma för att jag precis gav er en shoutout. Det vore jättetrevligt om ni gjorde detsamma för mig, så skulle jag bli superglad. Så ja, det var väl allt jag hade för den här videon. Den blir superkort förstås då, eftersom det finns inte så mycket mer att säga före och efter, om man säger så. Så likea gärna som vanligt som sagt och kommentera nedan och gå gärna med i The Susanne Squad genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Så syns vi i nästa video. Tack för att ni tittade. Hej då!